Jag heter Annika Spalde, jag är 39 år och jag läste först till sjuksköterska men senare till diakon i Svenska kyrkan. Jag tror mycket på civil olydnad som ett komplement till andra metoder när det är frågor som faktiskt hotar människors liv eller rent av dödar människor i andra länder så som våra svenska vapen gör. Där det inte där andra metoder som har använts under en lång tid inte har på något sätt varit tillräckliga för att stoppa den här destruktiva verksamheten. Jag valde att göra den här aktionen för att jag känner att det är en så viktig fråga och jag hoppas att vi att den ska bidra till att stärka debatten som har varit väldigt svag i Sverige de senaste åren om vad det är vi håller på med, om det verkligen är rimligt att vi ska tjäna pengar på andra människors död och förstörda liv och hem. Jag hoppas också att vår aktion kan inspirera andra grupper, andra människor att göra liknande aktioner. Det finns någonting som var och en kan göra för att så småningom få stopp på den här omoraliska exporten. Så det är min önskan att, att vårt arbete ska vara en liten del i ett större sammanhang där alla kan känna att de kan bidra med sin del.